Så där. Jag ska lösa den här uppgiften både exakt och med ett närmevärde med två decimaler. Om jag löser det här på miniräknaren så kan jag få fram ett närmevärde med ett antal decimaler. Men svara exakt kommer jag inte att lyckas med. Men jag skriver i alla fall det här närmevärdet. Det kan vara bra att se hur man gör det på räknedosan. Jag trycker options, väljer kalk här och så sen välja antingen solv eller en solv. Jag trivs bättre med en solv. Eller solv en. Och Då skriver jag 2 men istället för Y här så skriver jag X. Och så tar jag upp här till 4. Sådär och det här är lika med 12. Och jag löser med avseende på X. Jag tror faktiskt inte jag behöver ha det där men jag brukar alltid skriva med ändå. Så trycker jag så får en varning. Trycker exit och här ser jag svaren. Så svar här. Det är att X1 är ungefär Minus 1,57 och X2 är ungefär lika med plus 1,57. Så med miniräknaren här kan jag få fram ett närmevärde men inte den exakta lösningen. Då måste jag använda ett annat program till exempel i